Hej mina fina, fina vänner. Min mikrofon är på vift. Och det betyder att det här ljudet kanske inte är jättebra. Men idag så kände jag verkligen så här, Gud, vad jag vill göra en video för er. Och jag hade inte planerat det. Det kommer väldigt så här impulsivt och spontant nu på den senaste tiden. Men det jag kände att jag ville dela med mig, det var att jag tänker jag drar två kort. För att den här veckan har varit så himla intensiv. Vi har presidentvalet i USA som har förvånat, resultatet har förvånat hela världen. Gjort väldigt många människor arga, förtvivlade, frustrerade, glada, hoppfulla. Och jag bara känner så här, det känns som att det är väldigt många som är väldigt oroliga. Det roliga är att upp till det här valet, för det första trodde jag aldrig att Trump skulle vinna. För det andra, så den dagen, alltså de här dagarna, först den dagen när det var val, så var jag helt slut, alltså mitten av dagen så kollapsade jag. Alltså jag sover aldrig någonsin på dagarna. Jag har ju barn. Alltså kollapsade inte så. Alltså så brutalt som det lät, utan jag bara somnade här i stolen där jag sitter nu. Och medan min dotter lekte, vilket aldrig händer. Alltså jag har aldrig, tror jag, somnat, förutom om jag har varit väldigt, väldigt sjuk, när de har varit vakna. Det brukar vara väldigt svårt för mig, även om de är vakna mitt i natten, att somna. Men just den dagen på valet, då bara somnade jag till. Och min dotter var tvungen att väcka mig. Och jag tror att det var för att det var så intensivt. Alla energier, alla som sagt förhoppningar runt om i världen. Det var bara så intensivt rent kollektivt. Så att jag tror att det var det som gjorde att jag blev så himla trött. Jag bara somnade. Jag är inte sjuk eller någonting, utan jag bara somnade. Helt enkelt. Och när valet var slut, när vi hade fått reda på att det var Trump som vann, då bara fick jag en känsla av frid inom mig. Vilket är väldigt konstigt, för det var nästan motsatsen av vad de flesta fick i världen, känns det som. Om man tittar på nyheterna och så. Också läser vad folk skriver på Facebook. Men jag kände en sån himla inre frid. Och jag vet inte varför. Men jag bara känner att det är nästan som att han är det här kaoset vi behöver. Han är det som liksom rör runt i soppan och får saker att faktiskt röra på sig framåt. Att om Hillary Clinton skulle ha vunnit, hon representerar lite, alltså status quo. Vi skulle stå kvar på samma ställe och stampa, och jag kan inte se att det skulle bli några större förändringar i världen. Utan det skulle liksom gå på i samma fotspår. Här, det här var som en käftsmäll för många. Och jag har faktiskt gjort lite research om honom. Jag känner inte honom personligen då, men jag har gjort lite research om honom. Och det verkar som att de allra flesta som har träffat honom säger att han är faktiskt en väldigt trevlig, jordnära man. Så jag tror att mycket av det som media och som jag själv liksom hakade på är falskt. Jag vet ju inte, men jag har bara en sån känsla att jag tror inte att han är så hemsk som media vill få honom att framstå. Utan jag tror att det var ganska korrupta åsikter som media försökte få oss att hålla fast vid. Men jag vet inte, det återstår att se. Vi får se. Men i alla fall, bortsett från det, bortsett från mina politiska insikter och åsikter, så tänkte jag att jag skulle dra kort för er alla idag. För mig också. Och bara, ja, se vad jag får fram. Jag drar det här nere. Okej, så det första kortet jag får var den här Child Wounded. Och vi alla människor bär på ett inre barn. Och ibland så är det här inre barnet, så har det blivit sårat av vissa händelser tidigare i livet. Och de här händelserna, de här såren,
kommer att fortsätta att poppa upp genom våra liv tills att vi tar ansvar för dem. Vi liksom gör rent dem och bestämmer oss för att läka dem så att vi kan komma hem till vår helhet, att vi kan känna oss hela igen. För oftast när vi har den här känslan av att någonting fattas i vårt liv, så är det här sårade barnet som säger hej hej, här är vissa saker från det förflutna, jag är här för att få redemption, alltså att vi lagar det som har gått sönder. Så hur relaterar det till det som har hänt den här veckan? Jo, vi människor i västvärlden lever ett sånt liv där vi ger bort vår kraft varje jävla dag till saker utanför oss. Så vi jobbar på ett jobb, vi jobbar kanske 9-5, känner att egentligen vill vi inte göra det, men vi gör det för att vi borde göra det. Vi klagar på det hela veckan, vi hatar när måndag kommer, vi är glada när fredag kommer, och när fredagen kommer så stänger vi av genom att antingen dricka oss fulla, röka gräs, sätta sig framför tvn och bara typ stänga av, distrahera oss själva från vår smärta och det som vi tycker är jobbigt i världen. Och sen så kan vi klaga på de politikerna som faktiskt försöker leda landet. Det är mycket enklare att leva så än att faktiskt försöka skapa en skillnad och sen misslyckas. Det är mycket enklare att bara sitta hemma och klaga på hur dålig världen är och sen inte göra någonting åt saken. Och det bottnar sig inte i själviskhet, som vissa kanske skulle kunna tro. Det bottnar sig inte i att vi människor bara bryr oss om oss själva, utan det bottnar sig i att vi känner att vi inte har någon kraft. Vi känner oss kraftlösa. Jag tror att de allra flesta människorna vill göra en skillnad, men vi förstår inte hur, vi vet inte hur. Så politikerna, de blir de här ledarna som vi kanske inte alltid håller med om, men som vi hellre låter leda vårt land och vår regering än att vi själva leder dem. Så det här kortet handlar om att titta på de såren som vi har. Att kanske sluta hela tiden. Att dämpa den här viljan lite. Att pappa ska fixa mig. Kom och sätta plåster på mina sår. Och istället se hur kan jag läka mig själv. Vilket tar oss till nästa kort som är det här. Healing. Så vi har det här som är så fint. Vi har The Wounded Child. Och sen har vi healing som kommer. Och det är väl därför jag fick den här känslan också efter det här, efter valet, efter resultatet. För att det är så många saker som kommer upp till ytan nu. På en personlig nivå och på en global nivå. Och det kommer inte upp till ytan för att jävlas med oss. Det kommer upp till ytan för att det är redan en del av oss. Det är redan en del av oss, och det enda som händer, det är att det flyttas ifrån vårt undermedvetna. Där vi har stoppat in det för att vi inte vill titta på det. Det flyttas därifrån, från de här arkiven som vi liksom aldrig är inne och kikar i längre. Det flyttas ut därifrån, in hit. Vi ser det med våra ögon. Vi kan inte ignorera det längre. Det är här. Och nu är det upp till oss att göra det vi vill göra med det här. Vill vi stoppa tillbaka det i arkiven och titta på det igenom 5 år? Eller vill vi läka det här såret nu så att vi kan gå vidare? För att vi kan inte låtsas som att det som är inte är. Det är att run from yourself. Det som är, det är. Och det som är måste fram i ljuset för att integreras. Och det är det som är vårt jobb nu. Det är det vi måste göra. Och du börjar alltid på en personlig nivå. Så känner du dig kraftlös, börja på en personlig nivå. Vad är det för sår som kommer upp i mitt liv just nu och som behöver få läkas? Också, finns det några
eller någon i det förflutna som jag måste förlåta innan jag kan gå vidare. För att hålla agg mot någon, att skylla på andra, att säga att mitt liv ser ut så här på grund av vad den eller den gjorde mot mig i det förflutna, det är att stanna i det här såret. Att läka såret är att säga, jag kanske inte accepterar det den här personen har gjort mot mig. Jag säger inte att det är rätt. Men jag säger att jag vill inte längre ha det här öppna såret varandes och blödandes i mig. För att det stoppar mig från att nå min högsta potential. Det stoppar mig från att uppleva världen, att uppleva kärlek, att uppleva gemenskap. Det stoppar mig från att göra det. Det är som en mur, en skorpa som stoppar mig från att känna mig hel. Och jag vill inte längre att det ska göra det. Så jag bestämmer mig för att göra det som krävs för att läka det här såret. Och det som krävs är att jag förlåter. Och ibland för att kunna förlåta så måste vi se meningen med varför det här har hänt. Varför har det här inträffat? Varför har det här såret öppnats? Vad är det som är meningen med det? Och jag tror att det finns mening till allt. Så, och oftast, allra oftast, de djupaste såren vi har är där för att vi ska gå igenom resan att läka dem och sen att vi ska kunna hjälpa andra människor som har gått igenom liknande trauman, som har haft liknande sår, så att vi ska kunna hjälpa dem att läka deras. Och jag tror att många hittar sin mening genom att hjälpa andra att läka. Man ser det överallt. Pedofiloffer som läker sitt förflutna genom att hjälpa andra pedofiloffer att läka sitt förflutna. Människor som har ätstörningar som har kommit ur dem och som sen hjälper andra med ätstörningar att komma ur sina problem. Människor som har gått igenom våldtäkt som hjälper andra människor att gå igenom våldtäkt. En person som aldrig har gått igenom våldtäkt kan inte hjälpa andra människor som har gått igenom en våldtäkt. De har inte det perspektivet som krävs. En människa som inte har varit med om övergrepp. Jag pratar om till exempel pedofiloffer. De vet inte hur det är. De kan inte relatera på samma sätt som en person som har varit med om det och läkt kan göra. Och det är det här som är meningen med våra sår. Och det är också här som vi får en medkänsla för andra människor. För när vi har läkt våra sår, när vi inte längre är ett offer för våra sår, när vi inte längre letar efter någon annan att komma och sätta plåster på våra sår, när vi säger så här, okej, nu tar jag ansvar för det här såret, jag ser det, det har kommit fram i ljuset och nu bestämmer jag mig för att läka. När vi gör det så kan vi hitta en medkänsla för andra människor som har liknande sår och som har sina egna sår. Vi lever i väldigt, väldigt spännande tider, men också väldigt utmanande tider. Så mina tips är att stilla dina tankar, väck ditt hjärta och släng ved in i den här brinnande solen som du har i din mage, din personliga kraft. För att utan kraft, personlig kraft, att vi känner att vi kan göra en skillnad, utan din visdom och din intuition och utan din vision för framtiden, så kommer du att fortsätta att stå stilla. Du har allting som du behöver redan inom dig. Exakt allting. Allting som du ser i världen är i dig redan. Okej? All skönhet, all ondska, all avundsjuka, all glädje, all kärlek, allt det helt fantastiska. När du tittar upp i universum,
Och du ser stjärnorna på en stjärnklar himmel. Den där känslan av wow, hur stort är det här? Hur häftigt är det här? Oändligheten, det är du. Okej? Okay? Så vet din kraft. Du är kapabel till i princip allt. Allt du kan tänka dig och bortom det. Det finns ingen stopp på de möjligheterna. Så låt ingenting stoppa dig. Känner du att det finns en specifik förändring som du vill göra i världen, men du inte liksom vet hur du ska göra, fråga om vägledning och be en intuition att vägleda dig. Den är där för att hjälpa dig. Det är som din egen GPS i världen, okej? Okay? Så du har din vägledning inom dig. Lyssna på den. Okej, okay, vi hörs nästa vecka, vänner. Hoppas att ni tar hand om er. All kärlek till er.